Hej hej! Idag ska jag såga upp lite material till skärbrädor. Det här skulle egentligen hamnat på vedhögen, men det går att rädda lite granna. Jag sågar av stocken på mitten så blir det inte riktigt lika mycket svinn. Efter att ha sågat av stocken så är det bara att rulla in biten och börja kapa upp den. Det blir också mycket lättare att hantera en stock när den blir lite mindre. Det är inte så tungt. Lite funderande på hur jag ska spänna fast den. Men det är bara att skruva fast den och köra. När stocken är fastspänd så kör jag ett par snitt så att jag får en jämn yta att ligga på när jag vänder stocken. När jag har fått en jämn yta så vänder jag på stocken och då kan man sedan räkna ut hur många skär jag ska göra på den. Jag börjar ju räkna nerifrån vilka tjocklekar jag vill ha. I det här fallet ska jag ha 50-50-45-45 tror jag, och då får det bli första snittet som blir därefter. Jag har satt sågverkets bump up så den går upp över så att jag inte behöver lyfta av varje bräda för sig. Och här kommer sista snittet med de 2,50.